Här ser ni två av skolans gladaste lärare. Och varför är vi så glada, Jonas? Jo, det är ju för att den här TIMSS-undersökningen som har kommit, den här internationella undersökningen, som visar att svenska elever i fyran har blivit bättre i matte och NO. Precis. Och då undrar vi lite grann, hur mycket matte har vi egentligen i veckan? Vi har ju timmar och minuter. Så hur räknar man ut det? Det är jag jättenyfiken på att veta. Mm. Och för att lösa det så går ni in i filmkollen här nere och svarar på frågorna som är där. Och så går vi igenom det tillsammans på någon matte- eller NO-lektion på torsdag.